Tjenare och välkommen till ännu en video. Idag så är det dags för abborrfiske återigen. Det har ju blivit lite mera höst nu än senast vi sågs. Och därför tror jag att abborrarna kanske beter sig lite annorlunda idag. Men jag tror ändå att vi kommer lyckas fånga en hel del fisk. Eller jag hoppas det i alla fall. Och jag har dessutom för en gångs skull packat med ett haspelspö. För att köra lite specialmetoder med. För att verkligen kunna lura de här abborrarna. Men... nu tar vi helt enkelt och sticker ut och fiskar. Och idag fiskar jag med... abborrmästaren! Här är ett sånt ställe där vi typ aldrig får fisk. Där får jag bara... oh, den är ju... den är ju... au. Där. Oh, den... vad fan, men vad gör den? Den här måste vara fisk. Nej, den var inte... ingen annan som helst. Oh, nej, bra, eller? Kanske. Nej, inte så bra. Nu. Den här är stor. Är det en abborre? Det är något där. Ja, nej, men ni får se på det här spöet så spajtar den in i bomben. Du, hovar den här, den är... jag tror det kan man göra. Ja, de vet. Nej, 43. Idag har jag faktiskt bestämt mig för att ta med ett extra spö i båten. Och det är helt annorlunda mot vad jag brukar fiska med. Ett lätt haspelspö. Det är faktiskt ett spikespö, Spike X. 14 grams kastvikt, 7,5 fot långt. Så det är väldigt mjukt i toppen.
Kör en MG Extreme haspel på det. Tunn lina. Och så fiskar jag med en lätt Carolina rig faktiskt. Och tanken här var att jag ville ha en teknik som gick långsamt. Som jag kunde släpa längs med botten. För jag tänkte att det måste ju vara något sätt som man kan trigga de lite större ambararna på. Så därför kör jag med den här Carolina riggen parallellt med de vanliga jiggarna idag. Och som ni såg precis så gav det ju utdelning med en riktigt fin abborre över kilot. Som var ganska ordentligt mycket större än alla andra jag fått idag. Den kom just på Carolina rig med det här betet. En Berkley Power Swimmer Soft. Ett av de bästa Carolina rigbetena jag använt av den anledningen att trots att man bara har en enkel liten offsetkrok så snurrar det inte i vattnet. Det går väldigt stabilt. Så den kör jag. Kör en ganska så lätt liten vikt på den. Och hyfsat lång Carolina tafs. Så att betet ska kunna sväva sakta efter vikten. Och det här tror jag kommer vara ännu bättre sen när det blir ännu kallare i vattnet. Nu får jag ungefär lika mycket fisk på Carolina riggen som på jiggen. Jiggen fiskar lite effektivare med eftersom jag har kraftigare utrustning där. Kan få lite mer fisk av den anledningen. Det blir liksom lite långsammare att köra med såna här lätta grejer. Fighterna tar längre tid. Men å andra sidan är det väldigt kul att fighta fisken på det här spöt. Så av den anledningen så varvar jag jiggen med Carolina rig just idag. Fick du med det där? Japp. Jag börjar fan klappa igång. Åh, det där. Nej. Bara, au. Åh. Den här klitter på. Den här är ju OK. Nej. En jävla perching det här. The perch purge. Där har jag en minut. Ändå. Det är så jag tror egentligen inte man ska bassländna med det här. Axel, nu vill jag att du berättar för tittarna hur du egentligen gör för att fånga så himla mycket fisk. För du får ju mer än mig typ hela tiden. Jag vet inte, jag käkar ballerina och bara jiggar lite. Sen kommer de.
blev ju en härlig fisketur det där. Vi fick ett gäng abborrar. Riktigt mycket blev det. Axel har fått abborrtumme. Och de högg som galna på jiggarna helt enkelt. Och även på den här Carolina-riggen. Så som vanligt var det verkligen kul att åka ut och fiska abborre. Jag känner att jag kan det här med abborrfiske för säsongen. Ja, men säsongen är bara 4 dagar, så kanske tillbaks nästa vecka redan. Tack så mycket för att du har tittat på den här videon och hoppas du gillade den. Gilla och prenumerera gärna, så ses vi nästa vecka. Skitfiske på er! Klart! Är du klar? Ja. Tack för dig. Då är man out.